Jag kommer. Across the bridge. Stäng dörren bara, stäng dörren. Jag springer ut. Ja, jag håller på att krafta med pilbågen, mannen, vänta. Across the fucking bridge, boys. Jag kommer. Jag jagar mig. Avlev. Jag kommer också. Jag tappar velocity. Whole gang coming. Whole gang. Ja, jag ser han. Är han efter mig? Han är efter mig. Ja, han efter dig. Han efter dig. Han är efter dig. Dog du? Ja. Vi måste döda honom. Ja, kom igen. Min båge håller på att krafta, alltså. Är det någon som har extra shot? Take a shot. Han håller ju på att loota honom, alltså. Jag satte en. Ja, men jag hade inget. Satte två! Jag fick han! Nice. Let's fucking go. Han blev ägd, alltså. Han blev asägd. Nice. Slakta han, bre. Vad hade han för gear då? Jag tror inte han har någonting alls. Man måste vänta innan man respawnar, så man måste vänta. Boys, kom och ta det här snabbt, han har farmas. Nej. Jo. I'm out. Han har pilbåge bara. Ja, det är bara för att min bag är helt full. Alltså jag har helt full bag. Jag bara... Jag tog allt. Jag har dubbel pilbåge, alltså. Jag är crazy. Är någon skönt pilbåge? Häng med mig, Piero, så drar vi döda AI.